Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter och Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimsport. Vi befinner oss på, i loungen på KMTI på Säterivägen KMT och vi ska prata hockey här. Och, eh, jag heter Lennart Eriksson och mina gäster här. Är jag börjar Fröberg, välkommen. Tack. Marius Holtet, välkommen. Tack så mycket. Grabbar, om vi börjar med Thomas. Det har varit mycket hockey i hösten. Ja, jag ser på det mesta, tycker jag. Både allsvenskan och SHL. Följer. Varje gång det är omgång så ser jag på tv. Tittar du någonting på Allsvenskan? Ja, det är hockey, alla serier och allting. Ja, det gör jag. Jag följer ner till division 2 till och med. Mm. Marius då? Inte lika intensivt där. Jag har väl mest min grabb som, som jag följer mycket. 08-orna i Färjestad. Sen är det Färjestad A-lag som jag följer mest. Och sen, Norska landslaget? Norska landslaget när de spelar. Men det är svårt att hitta TV. Vilken kanal de spelar på, det kan vara det ena och det andra och ibland ingenting. Mm. Så, så jag är inte lika intensivt som jag följer uh, hockey som han här bredvid. Nej. Uh, det är ju mycket norska fortfarande kvar i Färjestad, det har ju blivit en tradition. Jag kommer ihåg en gång 70-talet, uh, Björn och sen så kom det tillbaka här och ni har ju varit många norskar här i Karlstad. Ja, det har varit, uh, det har varit ett gäng som, och försvinner en så fylls det på men lite så känns det. Och Uh, men det är väl bara positivt, det uh, gynnar både klubben med åskådare från Norge och man skapar en uh, fan-miljö uh, ska fan i Norge också som håller på färg så man breddar sina geografiska... Uh, ja, du hittar väl ordet sen. Men <laughs> man uh, breddar sig då och så kommer, får man ju många från Norge hit som är och tittar och sen har väl de flesta norskarna som har varit här har väl gjort det rätt så bra, tycker jag själv också. Så, um, så man behöver kanske inte åka till USA för att hitta bra spelare. Jag har sett det kommer ju norskar hit och ni får gå ut när du spelar och Holösa och Skriva lite autografer till norskar också. Ja så har det varit och det är roligt och det är, det är jätteroligt. Det behöver inte vara helg. Det kan vara en tisdag, torsdag som det kommer bussar från Norge. Som det är ju de tar in på hotell här och, och gör det som en liten semesterresa. och Oftast är det väl bara grabbgäng som kommer och har det lite kul. Så, så det är ju jättebra. Mm, vi ska rulla igång här direkt här med, med SHL. Då. Det har varit en väldigt speciell SHL här. Och när jag börjar med första laget som ligger etta, som jag tippar nummer 13 här. Karlskrona. Eh, fyll på bakifrån. Det var, de flesta trodde att det inte skulle bli någonting av den här säsongen. De skulle hamna där nere. Men bra backar. Målvakt Johan Holmqvist som kanske har varit den viktigaste spelaren att värva förra året. Johannes Jönsson, andra andremålvakt, fungerar bra. De yngre killarna jag tänker på, eller de gamla killarna som har varit med länge. Alexander Bergström, debut i landslaget. Eh, vad säger du Thomas? Eh, vilken Nej, överraskning. Men, ja, ja, de har imponerat. Otroligt egentligen. Tränarna har fått jobba i en lugn och trygg miljö tror jag. Molin, jag ser, jag ser på en del, jag har sett några matcher så diskuterar de diskuterar väldigt i båset med varandra. lite taktik och lite tavla där. Det tror jag, de har nog hjälpt varandra grymt mycket tror jag. Skruvar tillbaka sättet att spela också. Som det var här för lite grann mer styrspel och bjuder inte på någonting till skillnad från den nya speltiden som är då. Ja, nej, Jag är jätteimponerad utav dem faktiskt. Att de ligger etta i serien i SHL, det, det är stort. Jag har nog inte rätt på det. det är mitt tips jag hade inför säsongen tror jag. Vad säger du de har just nu? Så som jag ser det så är det ju nivån på spelarna som är i SHL, oavsett om du spelar i Leksand, Färjestad, Frölunda, det är ingen stor skillnad på dem. Det är vissa lag har de här Spetserna som kan göra det lilla extra, men annars så är det jätte... Alltså nivån på de spelarna är så... det är, det är så lika. Eh, och då får man ett lag till att jobba ihop och jobba som ett lag. Eh, och jobba för varann. Så det betyder mycket mer än den en eller, en, en eller två spelare du har som kan utföra något extra. Så får man hela laget till att jobba ihop, och det tror jag Karlskrona har fått, och det tjänar de ju mycket på nu ligger de etta. Tror du de kommer att vara kvar? Klarar de en slutspelsplats bland de sex, eller vad tror du? Jag, jag tror, och så fortsätter de att spela sådär. Och, och sen höjs ju kanske nivån lite nu när de ligger etta. Så kommer de lagen som, som, som är under och innan säsongen. Så tänkte jag, ah, vi ska möta Karlskrona. Och så sänker man sig lite och det räcker till att man till att man förlorar 95 procent istället för 100. Ja, precis. 98 procent. Så, så liten är skillnaden. Och då Um, och då, nu kanske man har lite mer respekt för dem och höjer sig ytterligare ett snäpp när man ska möta Karlskrona mot tidigare när, man in, när de inte låg på toppen. Då. Mm. Och naturligtvis rätt att använda sig av är lite mer ä, defensiva spelstilen också? Ja, alltså, det, det, är ju det, är poäng, det är ju poängen som räknas och det, det är det här som har funkat för dem och då, då, så, så länge de vinner så är det ingen idé att ändra på det. Uh, nummer två tippar jag tvåa också, Frölunda. Uh, tappar oerhört mycket spelare igen då, på grund av uh, framgången förra året. Uh, fyller på med, eller förlorar egentligen mest på baksidan kan man säga. Har stommen kvar med Lasor, uh, Joel Lundqvist uh, med flera där då. Men, uh, har lyckats på baksidan och får in killar som... Uh, uh, Tömmernes naturligtvis är av lastad men sen har de killar som Rasmus Dahlin där som... Uh, ja, för 2000 vad, och klarar av det här. Då, vad, vad, vad säger de om Frölunda? De, de, de har hittat någonting. Ja det tycker jag. Han har, han har handplockat många där. Jag tror det är en väldigt, väldigt bra scouting på, som exakt han vill ha en spelare för att han ska kunna utveckla dem. Och, och Det köper de fullt ut. Och sen har de kvar Sundström också så de har, ju, mm. de har ett riktigt, riktigt bra Hockeylag. Så nej, de utmanar till sm Gulda tror jag. Men tänker man så baksidan, hur ska det här sluta då när man tappar alla, Lukas Bengtsson med flera, man Det är på något vis att eh, han har fått ramarna i det här laget. Eh, Rönnberg träffade honom några gånger i somras, så han var väldigt bekväm med situationen. Mm. Ja, och sen Tömmernes är, är ju en av Sveriges bästa backar tycker jag, när han står där bak. Och dirigerar på, i powerplay, så är det är, han är otroligt duktig för dig då, ja, Lite in på det där att det är viktigt för de äldre spelarna som är kvar, den lilla stommen som blir kvar. Då. Det är viktigt att, viktigt att de hjälper juniorerna och de nya som kommer in så att de kommer in i rätt system från början och inte, inte håller på med eget. Så att de verkligen tar tag i de som kommer in nya och, och hjälper dem in i systemet. Så här ska vi spela, så här gör du. Och, på andra sidan också vågar skälla på dem, vågar vara lite tränare åt dem så inte det är Rönnberg då som får stå och skälla eller berätta hela tiden. De äldre spelarna är med och hjälper till att fostra dem? Precis, och det är oerhört viktigt och det är kanske det de har lyckats med. Då. Mm. Ser du dem som en guldaspirant? Eh, väldigt, väldigt svårt att tippa. Och aspirant de, naturligtvis. Ja precis, men... men de Frölunda tycker jag har väldigt bra fart i spelet. Och Uh, det är viktigt i ett slutspel så absolut, uh, de kommer att vara med och kriga om, om SM-bucklan igen. Mm. Tredje plats här har ju, jag hade de sjua förut, det är Färjestad. Vi ska återkomma till dem lite grann här. Men vi går på fjärde laget som jag hade tia. Malmö som värvade oerhört bra med Filpola och Noah Welch med flera här. Och sen har man fått fart på killar som med hjälp av Filpola naturligtvis, Turesson till exempel och fick en bra start. Malmö, de, de vädrar lite morgonluft igen. Mm, det, är, det är kul, tycker jag. En storstad ska ligga i toppen tycker jag i hockeyn. För det, är, det är bra för medialt bra. Sen tycker jag att de har haft en hype så jag tror att det kommer att gå neråt. Lite grann där, tror jag. De har varit väldigt, väldigt bra i powerplay. och Det givetvis tillhör det, hockeyn, men jag tror att, jag kommer att, att de kommer att sjunka lite. Sticker inte ut Håkan som han gjorde förut? Lika mycket eller? Nej nej absolut inte utan Sylvegård, när du hör intervjuer med han så är han otroligt lugn och saklig tycker jag. I jag, jag satt på presskonferenser i början på 2000-talet med Malmö. Sylvegård var också med, han var assisterande tränare. Han satt ju i princip och, och skötte ruljansen på, på den presskonferensen och reta upp Färjestad-tränare. Det är en annan stil på dem nu. Ja, tycker jag. Nej, jag så är det mycket. Det är ju roligt samtidigt när det är lite hype runt ja, det. Ja, jag, vill ju det också. Ja, för det, det skakar om lite grann. Men de är inte i den framtoningen nu, det tycker jag inte. Vad ja, säger du då? Och så är det ju lite att, vad är det som får folk till att komma på match? Vad är det som får folk till att bli engagerade i hockeyn och sitt lag som du tycker så mycket om? Det är ju känslorna. Och hur skapar man känslor då? Det är ju bland annat så. Och pusha upp det lite och nästan reta varandra lite och då blir ju publiken retad och så kommer de på match för att de ska se att de ger dem stryk. Och alltså allt det där hänger ju ihop liksom. Så, så det är bara positivt om det blir lite så. Mm, Gammal lagkamrat till dig Jasper Mattsson där då, har hand om powerplayet. Och det var ju en grym powerplayspelare ja, själv. Ja, men han har nog ritat sönder några whiteboard <laughs> där nere i Malmö. De har nog ökat budgeten på, på just den fronten tror jag. Så han är väldigt på att rita bågar. Mm, jag såg ju honom mycket på uh, träning i färgstär, och han avslutar alltid med att stå på vänstersidan och skjuta handledskott mot högra krysset. Uh, det var hans kontor lite grann. Ja, så är det ju. Jesper Mattsson, jag, jag spelade lite med honom innan han slutade. Och, Eh, fruktansvärt duktig hockeyspelare och tänker hockey hela tiden. Eh, så han tillför nog väldigt mycket idéer, detaljer och allt det där in i Malmö. Håller du med Thomas om att eh, de kan sjunka lite grann, några fjärdeplatser lite högt kanske? Jag har inte sett Malmö så sådär jättemycket så jag kan inte uttala mig helt om det. Men eh, som du säger, de har, ju, de har ju ett bra lag. De har några bra spelare, som får de vara friska hela så så hamnar de nog någonstans mitt i serien tror jag. Och det är ju bra för dem mm. är ja, då går vi vidare på nästa lag som jag tippar nia. Ligger femma, HV71. Mer lugn i föreningen. Det var ju turbulens med Andreas Johansson och turbulens kanske efter det och man fick inte ordning på att Hade tuffingen här, hade man med. Man hade Campoli också då. och tog ju stor plats och tog mycket istid. Nu är det nog lite lugnare i klubben. Stefan Lillerslund har själv intervjuat honom. Han har tränat i Djurgården, Frölunda, Malmö ja, ja, ja de, de, de är någonting på spåren här HV tycker jag. Jag har sett dem i matcher nu jag tycker i första perioden flyger de fram. Helt otroligt vad bra jag tycker de har varit första perioden när matcher jag sett. Men jag måste också ändra med det, Jag tycker HV ser ut att komma på topp sex, det tror jag. Inga importer som sticker ut mycket utan det byggs mycket runt svenska spelare och så är det några hemvändare, Tedenby som kom hem tidigare, eller Törnberg med flera. Då. Törnberg sprutar ju in ja. mål, jag tror han har gjort mål varje match i stort sett han har spelat. Och det är ju en otrolig trygghet att känna det som coach när du står där och känner att du vet att det kommer och kommer ett mål därifrån. Så, nej, HV ser riktigt bra ut tycker jag. Marius, du som spelade i Färjestad när det var HV och Färjestad som... Ja, det var ju fruktansvärt roliga matcher. Mm. Um, kommer ihåg en slutspels... Jag undrar om det var kvartsfinal? Som var det, var nog den tuffaste kvartsfinalen jag någonsin har spelat. Det var det året Brynäs vann tror jag. Om det var 2010 kanske. När Sanni tappade tänderna. Och vi satt väl i klubban på Jesse Jonsson? Ja Johansson. nästan så, det, det var efter den. Jag förstår att vi inte tog oss vidare efter den serien, för alla var, vi var helt slut i kroppen. Det var fruktansvärt rolig och tuff eh, serie. Um, så det, det skulle varit en final man då drabbade i största uh, Ja, det kändes så om det, som det var en final och så kändes det när vi hade vunnit den serien. Det var fruktansvärt lättnad och, och HV är ju speciellt också. Så, um, och sen har jag ju sett dem nu i år, de har ju varit fruktansvärt bra när de har spelat på topp. Då har de ju varit väldigt, väldigt bra. Så det är ju bara synd att de inte, eller synd, jag tycker det är lite bra. Men. Mm, inte så mycket importer då, det är ju Christiansen som kom in här efter ett tag då. man i övrigt, det är hemvävt lite grann och stommen är ju ändå killar därifrån nu. Ja, ja men det är jättebra och det tycker jag fler klubbar ska göra och fostra upp eh, ungdomarna i laget och i organisationen, de som har varit med hela vägen. Eh, det är ingen idé att ta hit en amerikan som, som inte bryr sig. Som, som jag säger, jag tycker det blir bara fel. Du, måste, du, du ger ju mer för laget om, det bety, om laget betyder någonting för dig. Eh, visst, du kan ju få en sån känsla efter ett tag. Eh, men eh, om man pratar erfarenhet här då så tycker jag det är väldigt sällan man ser amerikaner och ut, utomstående lyckas. Och vad det beror på vet jag inte. Och sen kostar de rätt mycket. Och då tycker jag att ungdomar eller från egen organisation eh, kan tillföra lika mycket. Mm. Sjätteplats hade jag, sexa Brynäs, Thomas Bulan Berglund fortsätter på den eh, inslagna vägen då och kräver väldigt mycket av spelarna. Rudin försvann men det gjorde han ju redan tidigare under säsongen. Eh, Gandersson in skulle vara kanske fältherre där bak men eh, det bröderna Westerholm och sen så har ju Pejl kommit in och gjort en väldig massa mål där på slutet också men eh, svårbedömda Brynäs tycker jag Thomas. Ja jag tycker också att det är svårbedömt, Jag försöker hitta att, att det ska kännas riktigt bra men jag hittar inte riktigt. Att, jag, jag, jag tycker inte att det De var bra mot Färjestad sist perioden. Men, men jag, jag, jag tror inte att de kommer topp sex även om jag kanske trodde det före. men jag, jag hittar inte någon känsla för dem direkt tycker jag. Ryan Ganderson skulle ju ha en jätteroll där man kanske inte... Kanske kräver lite tid där han har varit i KL här innan han hittar... så kanske han har sett sina bästa år, vad tror du? Ja, jag tror nog är att han kommer... Det Ja, en nyckelspelare, Han kommer tillbaka, det tror jag. Han var ju grym när han var här förra gången och stod där bak. Mm. Marius Brynäs, vad säger du där? Egentligen inte så mycket. Jag har inte sett dem alls mycket. Inte tillräckligt låt att uttala mig om hela laget. Men eh, Brynäs är ju också en sån eller klubb som, som vill vara med i toppen och kanske eh, borde ha eh, och Sen vet jag inte hur eh, Bulan Berglund jobbar, jobbar med dem, det vet ju mer ni. Då, så, eh. mm, det är kravbilden för, har vi förstått har höjts. Eh, jag pratar om andra, när, när där träning där träning, det kommer killar efter eh, någon match nästa dag, jag har lite ont där och lite ont där. Ja, då får du gå in och göra det istället. Ja, så han, han har ställt ett högre kravbild. Men så ska det vara. Mm. Um, man kan inte ha ledigt för att man har ont i en fot till exempel. Då är det, gäller det att jobba med något annat. Men, uh, och Det är ju bra och jag tror, har du hög kravbild så, så blir resultatet bra också. Um, men det där måste komma också lite inifrån gruppen? Absolut, du måste få med dig hela laget på det. Och det är ju tränarens största uppgift tycker jag. En tränares största uppgift är att få med sig laget, få laget till att spela för varandra. Sen kan du ta det taktiska. Mm, Brynäs, det Växjö tippar jag trea, är sjua. Thomas har ju bra koll, har sin son där, har varit och tittat på dem. Men eh, han har varit kolugn cool hela vägen. Här, samma land, hade 5-6 raka förluster med det laget. Robert Rosén inte igång, Platt inte igång. Har ju äntligen ett eh, förvarsbestånd som är hur bra som helst och eh, många hade dem som guldfavoriter. Eh. Varför har du inte snurrat igång för Tomas? Ja, målvaktssidan, måste jag säga. Det Eriksson. Ja, den är en rent ut sagt bedrövlig. Jag har ju följt varje match där och där, alldeles, alldeles för dåligt och då blir laget osäkert, tuggar inte in. nu Jag har inte sett en match som de har tuggat i varann ordentligt. Så det finns mer växel att ta ut där men först och främst måste de få en trygghet längst bak. Mm, och de har ju ganska oerfarna backar också. Ja det har de. de, de och det till den morakten. då? Ett lag som är tryckt om jag säger en målis, då går ju inte en back till målis. Nu är det ju så att varje gång det kommer ett skott, nu tycker jag väl nye Andrén, den yngre, har varit duktig, riktigt duktig när de har vunnit tre. Men det är ju så, då går en back till målis istället för att en back går ut och tar yta och får pucken Morris. målis. Så det betyder otroligt mycket att ha en sista utpost som fungerar. Robert Rosén har ju till sista veckan varit iskall han och ändå så ligger de på sjunde plats i alla fall. De kommer att stiga, tror du? Ja det tror jag. De har spelat, nej, ska jag ska inte säga att de har riktigt bra men de har ett, ett material för att, som, att komma uppåt. Växjö mm, för dig då, eh, Marius. Jörgen Jönsson har som mm. assisterande tränare. Sam Hallam, en cool kille tycker jag. Ja, ja, men jag spelade med Sam Hallam i Bofors när jag spelade där. En fruktansvärt trevlig kille aldrig haft han som coach, jag kan inte uttala mig om det, men Jörgen har jag haft som coach och jag tror han jobbar mycket med grabbarna och med detaljer och, eh, och, och små, små, små situationer som kan göra så himla mycket ute på plan. Eh, när han var med i båset här nere så vet jag att det var han såg eh, mycket som ingen annan såg och, och jättepedagogisk hur han förklarade, var lätt att förstå. Så Jörgen tror jag, jag tror han kommer att, ihop med Sam Hallam och lösa det och, så de klättrar i tabellen, det tror jag. Känns konstigt när det Jörgen Jönsson står i motståndarbåset här i Färjestad. Man gick det lite för fort ifrån hockeykarriären från tills han, han började ju på kontoret då direkt. Skulle han ha väntat ett tag och sådär eller vad tror du? För ja, den, jag fick ju uppfattningen att han, han trivs bäst i båset. Mm. Ehm, och är med i sporten som sportchef så kanske han kände sig lite utanför. Ehm, kunde inte påverka lika mycket under match. Så Uh, men uh, det vet jag inte. Han, uh, jag tycker han passar jättebra som assisterande coach där uh, och när han var med oss också. Så uh, Fruktansvärt bra Andra tränare mm. uh, Vi ju överens som att Växjö kommer att stiga högre upp i tabellen? Det tror jag. Mm. Mm. Uh, Sen har ju Linus kommit igång. Och Linus Fröberg också, gång hans Du har fått spela med Platt och de här grabbarna? Ja, man har fått spela med två um, riktigt bra spelare på slutet. Um, det är kul. Det är också den största skägg i Växjö också. Ja, det har han. Jag vet inte om det riktigt är min, son, Men vi eh, får, får göra se. Analys på det. Mm. Åttonde placerade nu, jag tippar om femma, Luleå var ju väldigt högprofilerat inför först, förra året med Minecraft, med Ragala och kanske den typen av spelare. Inte lika mycket såna lysande värvningar om vi säger som var så högprofilerade. Men, Svårbedömda för mig tycker jag. Och den bästa kedjan nu det är ju med Falk och Andreas Falk och Hedman och Peter Emanuelsson som kanske skulle varit lite längre bak i laget. Lassenant är naturligtvis nyckelspelare men märkligt tycker jag med Luleå lite grann där hur det, hur hierarkin har blivit laget. Jag tycker lite samma som Brynäs är bättre tycker jag men det är lite grann att försöka hitta någonting hos Luleå. När jag kollar på matchen och väntar verkligen på att se att jag ska tugga igång det här tunga Luleå som jag är van att se. Men nej, jag har inte sett något av det jag tycker jag när jag tittar på matcher där. Det känns aldrig tryggt någon gång när jag tittar på att det är tryggt för Luleå. Utan nej, det ser ängsligt ut. De gick ju för guld förra året gjorde de och högprofilen nu mer på en mindre nivå. Jag vet inte, mm. det är svårbedömt. Nej, jag tycker inte att jag visar någonting egentligen. Lulu för dig då Marius? för har några gånger efter det De är fruktansvärt tråkiga att titta på. Måste jag säga. så är sällan jag tittar på Luleå. Uh, jag vet inte varför. Det kan vara för att de, jag tyckte de var tråkiga att spela mot också. Det, jag tyckte aldrig det hände någonting när man spelade mot dem. Uh, det blev så här, lite som en dieselmotor som gick när man spelade mot dem. Man bara spela och spelade och. Det händer liksom inget och så tycker jag det är när man tittar på dem också. Så, nej, jag, jag, jag vet inte vad jag ska tro. Åtta här åtta idag, ni, de är inte bättre än så eller? Nej, jag, jag tror inte att det, det är inget lag som kommer att gå upp som en raket. Det tror inte ja. jag. tror de har lag för att kunna ligga lite högre, det tycker jag. och Det borde de ha som kravbild uppe i Luleå också, och ligga högre än vad de gör. Men om de gör det, det vet jag inte. Då går vi vidare med laget som jag tippade detta som ligger nia, Skellefteå. Jag hade ju Frölunda som etta först, men så Ar Arni och målvakten då, som man tog in ifrån han hade gjort ett 30-tal matcher i januari förra året som man, man skeppade iväg. hans där veckan före allting starta Lasse Johansson nere i Schweiz. Wallsson nere i Schweiz. Sen vet jag inte om vart det tar vägen riktigt här sen. Det var ju Lindgrens första stora affär om jag säger så att han plockar bort en kille som varit där i två år och veckan före seriestart och sen har det inte sett alls bra Lindström håller tre poäng på Jimmy Eriksson så här långt. Tittar man på vilka som är poäng i laget, det är Lindström etta, det är Burström av två, tre av två backar. De hittar inte rätt riktigt där uppe. Nej, de börjar väl serien med, med mycket skador och då är det viktigt kanske att den får lite medgång så att de inte känner att skadorna är borta. Men... Um, så då, de, har, de har jobbat i, i motvind. Marklund, jag känner ju Lasse Marklund där uppe. Mm. Han önskar ju det ett tag att de skulle förlora fem matcher så han fick se vilken förening de egentligen är. Mm. Hur de jobbar lite i motvind och nu jobbar de i motvind. Man mm. um, kan ju bara se ett typexempel så här, Möller kommer tillbaka från skada. Mm. Där paniken är stor, då ska han inte spela mycket egentligen efter skada. Han spelar sju minuter i första perioden. Mm. Och de, eh, direkt efter skada och sen, nu spelar han inte igen. Det sen, var det mesta forwarderna Ja det och det, det gjorde han ligan. i sin första match efter, efter skadan. Och, det, och nu är han skadad igen. Och där har du lite paniken egentligen som blir som ledare att direkt han kom in så måste de vinna, vinna, vinna. Mm. Jimmie Eriksson som inte heller har varit tycker på den nivån. Är... Och ska ha den där jätterollen och driva laget men ändå kanske inte har den kompetensen för fallet? Det. Ja, han är lite småful. Mm. Mm. Känns inte riktigt som att han är i balans tycker jag när jag tittar på honom. Men mm. Det är väl hans spelstil. Marius har väl mött flera fler gånger antagligen. Mm. Jag har bara sett honom mm. på TV. Men... <laughs> Så jag vet inte hur far gången är runt den. Men jag vet ju att han är ju en, en liten gris. Det där det man att få in en ny målvakt veckan före. Det. Det det, det ja. Jag tror inte och tänker riktigt på det. Här. Mm. Ja. Det. Nej, egentligen inte. Det är vad man gör på isen som har betydning. Mm, mm. Skellefteå, vad säger du om Skellefteå? Uh, ja, där är det tvärtom för Luleå. Det var ju alltid jätteroligt att spela mot uh, Skellefteå. Det hände grejer, det blev lite grinigt. Uh. Alltid situationer som, alltså, som skapar liv i matchen och däribland, jag vet jag Jim, Jim Eriksson hade många. Eh, men jag tyckte han var en spelare som, han kom aldrig fair. Han kom antingen lite snett bakifrån lite, när du inte var beredd så gjorde han något. Och även om han är så, han är ju hur stark som helst. Så det är ju en grej som han kanske kan jobba med det är ju spela lite mer rejält även när motståndaren är beredd på det. Eh, och sen har ju deras spelsätt är ju, de försöker att spela som de har gjort de senaste åren här nu. Men skillnaden i år tycker jag mot de andra åren, det är ju att passen är inte riktigt lika bra. Det studsar över klubban, passen kommer lite bakom, då får de inte den där farten som de alltid har haft börja tillbaka för grunderna? Nej, nej, alltså, de, de, de kommer ju som de gör och missar du passet så blir det sådana ytor åt uh, motståndaren och där tror jag mycket, jag tror det ligger mycket där, att passen blir lite fel så du kanske får som du säger komma lite tillbaka och börja om. Men nia är ju för lågt, vad säger ni här? Ja, ja, ja. Högre ja, ja. än så kommer de hamna? Ja det gör de, de kommer topp sex, det, det är jag övertygad om. Kan det till och med vara en contender på guldet till slut? Tror ni att de kan skruva upp ett så, så pass mycket? Ja, jag, inte, inte i dagsläget. Man kan inte se att de skulle kunna ta, ta det steget. Då skulle jag vilja se mer spelare som hade gjort det bättre. Utav de bättre spelarna de har. Men Möller kommer väl tillbaka någon gång och då kanske det ändrar lite grann. Det trodde jag också att det gjorde. Skulle ja. komma tillbaka någon gång. Mm. <laughs> Nej, så, så, sånt vet man ju inte men man måste ju kunna spela med, den, med det materialet man har och spela på det sättet utöver vilket material man har att spela med. Och man, jag tycker inte man ska kunna gå och stå och vänta på att få tillbaka en spelare. Men det är väldigt viktigt att liksom kunna, kunna spela på det sättet utöver vilket spelmaterial du har och Skellefteå kommer nog att komma högre än vad de ligger nu. Det tror jag, för de spelar på ett bra sätt. Och får de, får de i ordning passningsspelet igen så tror jag inte det är något problem. Det har varit det svenska, bästa svenska laget den senaste. har varit en dynasti kan jag väl säga. Men jag ser Bert Robertsson i presskonferens till exempel här med, med Rönnberg. Och jag tycker bara han är en slät figur. Det, det känns som att de har mycket att jobba med där uppe nu. De är inte vana i den här situationen. Mm. Nej, de blir väl stressade givetvis. Och Rundberg tyckte det var lite halvkul att säga någonting där och det tände han ju på till tusen. Men jag tycker det är ju kul när det händer lite grann sådär. Också. Absolut, och det. det är ju också någonting som jag tycker Skellefteå och det som har stört mig mest. Det hade, det hade inte stört mig lite, lika mycket om de hade varit lite kaxiga och så där, men de försöker, har försökt att inte vara kaxiga. Men det gör dem nästan ännu mer kaxer för det syns så på dem att de är störst, bäst, vackrast. Och då är det ännu skönare att de egentligen ligger där nere tycker jag. Mm. Då går vi vidare då till laget som ligger tia i serien. Jag tippar om fyra. Roger A Johansson som vi saknar idag. Han är ute med järn runt Sverige här och lär ungdomar åka skridskor. Baktungt lag så är han själv, Tannäs. Osäkra målvakter egentligen, inte några säkra kort. Backsidan, eh, försvann Rahimi i Junland, eh, Forsling till Chicago, Näkyvä kommer in och funkar inte heller riktigt eh, till att börja med. Alltså att, de har ju svårt att komma ur egen zon här. och eh, såg ett brandtal härifrån eh, Anders Mäki, klubbdirektör, här på deras hemsida. Det var ett tal till nationen kan man säga Fastän att det var i Linköpings hockey det handlade om att vi jobbar vidare och hela den här biten då var lugn i båten nu. Vad ser du det? Nej, det, Sen är ju Olimbröderna ja, skada, haft mycket skador och när de kommer tillbaka så går det sönder två igen. Så det betyder det mycket när du får toppspelarna borta så men baksidan ser oerhört blek ut. Målvaktssidan ser också blek ut. Så nej, de, jag tror inte att de kommer att de får nog i så fall värva på här nu in en, en eller två backar tror jag. Och sen att de får tillbaka bröderna det. Mm, Han sa ju det här också Mäki att eh, forskningen om han blir kvar i Chicago så signar de en ny istället om Men de var noga med vad de fick. Vad säger du om eh, Linköping där? Ja, vi har ju spelat mycket med och de är ju fruktansvärt bra. De kan ju tillföra när de, när de kommer tillbaka så kan de ju tillföra hur mycket som helst. Um, det är väldigt bra duo att ha i laget. och sen, sen tycker jag nog inte Linköping har det där bra laget så att de ska vara på toppen. Förutom vissa spelare, men resten av spelarna är, tycker jag inte är topp Det är Roe, Gordon, Little, är det ju till exempel, av Niklas Persson. Men det är ju ingen som avgör matcher. Nej. Är det felbyggt det här som du ser på Laget? Uh, f... Jag har aldrig byggt ett lag själv. <laughs> de har ju inte haft det laget de har byggt, de har de ju inte haft en, i stort sett någon match. Så det är väl klart att det är tufft. för. Men jag tänker när man satsar på så bleka målvakter, så osäkert, uh, det inga är, säkra kort. Mm, det, det är också Lin Linköping, när, när man spelar mot dem så tyckte man alltid man fick stora ytor i anfallszon. Uh, så tycker jag alltid det har varit, Linköping har varit ett lag liksom, som också har varit väldigt roligt att spela mot för det händer lite, du får stora ytor i, i an, vår anfall, anfallszon. Då, och, eh, bra offensivt men mindre bra defensivt. Så ser jag på Linköping och så ser jag fortfarande på dem, eh, att, de, att de är så. man är bättre än tia i alla fall? Vad säger ni? Ja, så som truppen ser ut idag så tror jag inte att det då, då är det nog tia runt där tror jag. Men får de tillbaka lite grann då kommer de att klättra. Det tror jag. Jag tror inte de klättrar väldigt högt. Det tror inte jag. Mm. Vi är snart tillbaka. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi. Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi, Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Välkommen tillbaka till Glimt Sport här och äh, loungen på KMT Säterivägen äh, Voxnäs-Karlstad ja, och jag sitter här och pratar ishockey med Thomas Fröberg och äh, Marius Holtet och vi går vidare. Vi tog nyss äh, placerade Linköping, nu går vi över på elfteplacerade som jag hade som elva, Örebro hockey. Äh, sparka kantat det är fyra omgångar här, äh, fem tog in Jocke Andersson och Vandell som skulle vara stora paret då, men Jocke Andersson är inte kanske borta hela säsongen. Martin Johansson skadade det är Julius Hudarsäck som var ja, en av bröderna Hudarsäck som gör mycket poäng. Då, men på något vis, det, de är ju relativt färska på den här nivån och det, det märks på många sätt och det har märks flera år. Lyckas inte med importer och, nej, det, det är någonting som inte de har inte mogna uppgifter riktigt på, runt allting känns det som. Jag såg dem live igår i, i Växjö och jag tycker de imponerar inte alls. Johansson var väl den som syntes av dem men jag tyckte det var oerhört blekt Han var nöjd såg jag efteråt för han tyckte att de kunde fått med sig en poäng i tredje perioden men nej jag såg ingenting egentligen som jag som jag lyfter på ögonbrynen för. Ja, jag satt ju med Checker och Finna på läktaren förra året. Spelare som man har värvat in dyrt och som ska ha en större roll. Då. Återigen, alltså, nej, det är någonting som inte med scouting som fattas. Va? Mm. Ja, ja, de är inte imponerade, det har de inte gjort. Vad ja, säger du om Örebro. Utan att ha sett alla matcher så är det känns det som de matcherna som Örebro har vunnit det är ju när checka har stått på huvudet. Uh, och genom en hel säsong så kan du inte lita på att målvakten ska rädda en varje match. Um, så de, de är kanske inte bättre, det, det är väl så. Har ja, man missat i rekrytering också då, tror du? Eller kommer de spelare som kommer in utifrån, kommer in i det här på något sätt? Och, ja. Jag tycker det är alltså du, du skapar en, när du rekryterar spelare så har du en uppfattning av att så här ska spelaren vara. Och du värvar han ju för den spelaren han spelat till exempel i förra klubben eller den uppfattningen du har av spelaren. Och då är det ju spelarens skyldighet att anpassa sig till det de vill ha han till. Mm. Och oftast så är det väl kanske, eller mer ofta än inte, så är det spelare som kommer och det funkar inte helt för dem så har de väldigt svårt att, att acceptera det och så blir de sura och skyller på alla andra och då blir det blir en ond cirkel av det. Nu blir det lite röta in i laget. Ja precis och det, det, det är ju helt fel och då är det ju återigen tränarens jobb att få stoppa på det. De mm. kommer bli kvar där nere någonstans? Ja det tror jag. Mm. Gå vidare då med tol tolvan som jag faktiskt tippar tolva, Rögle har ett allsvenskt lag lite grann. Man har kryddat med några spelare. vänsterom här har ju fått en väldig utväxling här efter en gammal Brynäs-kille. Lörg, bra kille också som man har värvat in här, men svårt med disciplin och uh, haft tur egentligen att man har mött Djurgården och, och, och vunnit någon gång här och fått enkla poäng så man är med lite grann i alla fall. Och sen naturligtvis är Eldebrink ganska lugn också så att uh, ja, det, det, bli, det blir lugnt för alla andra där nere, men räcker inte riktigt. Eldebrink är lugn men assisterande är inte lugn som är med än, det vet jag. Men, Nej, han, men, så det har väl varit lite oroligt när jag kollar på matchen ibland när han springer fram och tillbaka i båset där nu tar dem. Gat. Ja. Stämmer. Mikael Gat. <laughs> ja. Annars så tycker jag väl att med Rögle och har de här spelarna som kan faktiskt avgöra en match när det står 2-2 och 3-3. Så det finns Selin och vänström där som kan peta in en. Så det, jag tror faktiskt att i slutändan att de kommer att gå förbi Örebro, det tror jag. Mm, vad säger du om Rögle då? Egentligen inte mycket. Jag har inte tittat på dem mycket och jag kan inte säga så mycket om dem. Jag känner inte till så många av spelarna där. Så Men det är ju en etableringsfas här. Det, det, är, det är de ju. Och det känns som de var så även när jag var med och spelade. Och när Vi de kom inte riktigt upp och ner. längre. Nej precis. Så det, det gäller att ta nästa kliv och våga ta det klivet. Men sen ändå en liten stad som Rögle, det är ju bra att vara i SHL. Ängelholm. Ängelholm ja precis. Um, det är ju bra att vara i SHL ändå tycker jag. Så, men nöjer man sig med det och sätter som målsättning varje år att man ska vara kvar så kommer man ju aldrig längre. Man måste ju höja målsättningarna. Mm, jag ser det lite tufft med publik också där nere. Då. Känner att de ja, att de inte har rätt ambitioner kanske? Ja, Så kan det vara. Det ja. var ju alltid mycket publik när vi Det var ju fullsatt när vi var där. Det är ruggigt bra tryck där när ja. det är mycket folk där inne. Igen. Jag var nere där då mellan 94 när Färjestad åkte ner i Allsvenskan. Såg jag sista matchen när det var Night för Färjestad. Sånt drag har inte jag varit med om. Det, det var det är sydländskt. Väldigt, ja. väldigt bra drag. Men ja, de, de är med, där, de kommer att hamna där nere? Ja det gör de. Jag, jag, Nästan så jag ser hellre Rögle i det än när jag ser Örebro. Jag tycker Rögle har lite mer kreativa spelare tycker jag. Med de här toppen där. Ja, då går vi på årets nej, om vi säger så. Djurgårdens IF, jag tippar de åtta, ligger på trettonde plats. Och när man ser efter tredje matchen och ser presskonferensen med Robert Olsson han, han ser ju genomblöt ut i det här läget. Där, och du nämnde ju här nyss Marius med... Um, och assisterande tränare eller huvudtränare vilken skillnad det var men han är inte mogen i uppgiften känns det som för mig. Nej jag, nu ska jag inte säga för mycket det, men jag, jag vet ju att han trivs inte att vara i, i rampljuset med media. Det, den information, det är den informationen. Ja, och det, det, och det, då är det väl otroligt svårt att vara head coach. Mm. Eftersom det är bara media, mycket media i alla fall och jag har också sett det att han trivs inte alls. Och sen är det när du förlorar givetvis så får du ju aldrig en Positiva frågor, där allting bara handlar bara om skit i stort sett. Hur han ska vända och hur han, har han ska knapp, göra. Han orkar knappt prata Nej, det är för att han trivs inte att vara i centrum. Så. Ska man göra någonting där tycker du, från Djurgårdens sida? Jag tror att han är en jätteduktig hockeytränare. Det är därför jag tror jag hoppas för, för jag vet att de jobbar ju stenhårt med han även på juniorsidan där. Så mm. det är ju en dröm om det lyckas. Men om man får den tiden till att lyckas. Och det, det tror jag inte. Marius, Djurgårdens bästa spelare förra året och ligans bästa spelare tycker jag. Patrik Thoresen Han försvann ju ner till, till Schweiz här och det var en del andra spelare som försvann. Det var stor omsättning i, i Djurgården här. Vad va, va är din syn på Djurgårdens lag? Um, I år... Uh... Ska inte heller säga så mycket om det heller, men eh, de blev av med Torresen till exempel. Där kan jag väl säga något. Han är ju en spelare som sätter oerhört stora krav på sina medspelare och är fruktansvärt duktig när han får spela med bra spelare. Eh, han är en sån som kan skälla ut dig till noter. Han är, han är den där spelaren i laget som hjälper tränaren när det är någonting. Han kan, han kan han har inga problem att säga emot tränaren, han har ingen, inga problem att prata med tränaren och spelarna lyssnar på honom. Eh, han kan göra vad som helst mot spelarna för att få dem att må och, och spela bättre. Han har en hög eh, nivå som man får med sig de andra spelarna också till att ha, som han spelar med. Så en otrolig egenskap han har. Det var för mig var det ungefär som när Bengt-Åke Gustafsson spelade, när han kom hit andra svängen då i slutet av 80-talet. Bäst i varenda byte. Ja. Driver och gör de andra bra. Precis och han har ett äh, temperament som kan bli rätt hett ibland och han har väl lärt sig nu med åren att utnyttja det på bästa best, på möjliga sätt. Så det var en äh, stor förlust för Djurgården att bli av med honom. Mm -hmm. uh, vad tror du kommer de, Vart tar det vägen det här med Djurgården tror du? Det är ju um, väldigt viktigt för svensk och ett bra lag absolut. i Stockholm. Så är det ju. Uh, och Djurgårdsmatcherna var ju väldigt roliga. Att komma in på Hovet och spela mot Djurgården, det var ju de roligaste matcherna i princip på hela året. Uh, så det är väldigt viktigt att de löser det här och kliver uppåt i tabellen tycker jag. Och får en trygghet i laget. Så här ska vi spela, så här spelar vi när vi spelar bra. Och inte det att du vinner en match och så förlorar du två och så vinner du en och så förlorar du två. och Det där rycket och att du får lite flyt i det och börjar klättra och känna lite lugn. Man ser spelarna på presskonferenser som har varit, så de ser Robert Olsson hur han ser ut på de här... Det ger ju inte direkt spelarna i, i inge, laget någon energi. Nå, in och ingen trygghet heller. Ser Nej. man att tränaren är osäker så blir du osäker själv också. Nej. Nu vet jag inte hur han är i omklädningsrummet. Han kanske är jättebra där. Och, mm. Eh, sen vet jag inte heller hur många spelarna som, som eh, tittar på presskonferensen. Men det räcker ju med att en spelare tittar på en presskonferens. Och så börjar snacket. Såg du presskonferensen eller såg du tränaren? Han Såg du den? Och då ser ju alla den till slut. Och då blir det en snackis. Det är sju poäng upp där också. Och äta de här poängen när man kommer efter med det här systemet som är idag. Du måste vinna många matcher på rad. Det börjar bli mycket för Djurgården att ta in det här. Ja, det de, de ser väldigt, väldigt tufft ut tycker jag. Jag var, hade väl den känslan när jag var i AIK där. En började titta uppåt lite grann i tabellen och så tänker jag, vinner vi två nu är vi med. Men trots allt så vinner de lagen ovanför också. Ja, så det, de behöver komma in i en vinst så de vinner tre, fyra, fem matcher på raken för att känna att laget är på gång. Jag tror inte det räcker att vinna igen, två, en, två. Samma känsla, ja, du vinner en, två och så nu är vi på gång så förlorar du tre igen. Så det, någonting behöver hända där. Antingen är det väl någon ny spelare eller någon ny röst i bås antagligen. Mm. Ehm, 14e tippar jag också, 14e här och, Vi. vi, vi de, de kom ju in, i, de hade en massa spelare klara inför säsongen, men det var allsvensk klass på dem. Och Kryddar man och nån enstaka, två bra målvakter, Haukland, norsk bland annat, ja, men de blev ju ihåliga som ostar till slut om de också. Va? Så att, eh, det behövs en psykolog till målvakter efter att ha stått i det för vi ser ju nu, bland annat de avslutande matcherna mot Färjestad, att de, de släpper ju mål som de inte normalt sett gör heller. De, det står stolpe ut hela vägen, Eller vad, vad säger de om Leksand? Ja, de, är, de önskar väl att de skulle ha tagit fler poäng givetvis. Men jag jag hörde Perra nu, hedersam förlust och det, det, så är det ju givetvis. Man tycker väl att de ett tag kunde leda med 4-1 över Färjestad men det gör de inte. Färjestad är trygga i det de gör. Och då blir desperationen så stor från läxan att de ska göra mål. Så det, jag har stått många gånger och sagt att ja, återigen en hedersam förlust men det, det, trots allt möter du ett lag som är, mår bra, stabilt och allt och då är det jättesvårt. Och, och jag, jag kan inte se att Leksand kommer att ta så mycket, även om jag tycker att de spelar bra mot Färjestad bägge matcherna faktiskt, bitvis. Så gör väl inte Färjestad någon av sina bättre matcher heller. Det är svårt att möta Leksand. Du det, det ska vinna på beställning. Och det, nej, det är svårt. Nej, Leksand behöver in med lite... Ingen, ingen ny röst behöver de inte ha in, men de behöver ha in annat material. Mm, du sen när, du, när du kommer i, i det här läget som läxan är... Så du måste ha poäng. Du känner, det är det enda du känner. När du kommer på träning, du kommer på match, du gör fys. Det enda du går och tänker på är att vi måste ha poäng. Och Sen när du väl spelar matchen så blir du nästan lite överambitiös och så kör du, du ska göra alla andras jobb. Så det ser ju väldigt, ser ut som du jobbar hur mycket som helst och du, du åker hit och dit och du blir helt slut istället för att ta det lite lugnt och göra rätt saker istället. Uh, och det är väldigt, väldigt svårt att spela när det blir så där. Vi var i ett sådant läge med Färjestad för några år sedan där vi var nästan, jag tror vi var på kvalplats till och med. Och då blir det det här, du skulle göra allt, du skulle göra alla andras jobb för du litar inte på han och det kändes fel där. Och, uh, man vill för mycket och då blir det bara fel. Mm. Uh, väldigt, väldigt svårt att spela i det läget. Mm. Men de får sikta in sig på och kvala sig kvar. Ja, det tror jag också. Då kommer vi fram till det här laget som är viktigast för oss Färsta då. Färjestad BK, jag tippar de sjua och de ligger trea nu men jag kan erkänna att jag har varit väldigt orolig under hösten här. Eh, jag tänker den matchen man förlorar hemma mot Malmö och sen mot Karlskrona där det, det är ju alltså ett korsdrag i försvarsspelet och det böljar. Eh, Bänder på det där lite grann emot Frölunda där, när de vinner med 2-1 hemma här en lördag. Jätte, tre, fyra rena friläger från halva plan mot sig. Kanske tiotalet två mot ettor emot sig, men Haugen står i mål där och, och, och räddar dem. För att, vi ska ju också säga att Färjestad spelar underhållande hockey, det gör de, när de. De skapar mycket bra anfallshockey, men släpper till helt otroligt mycket. Och även Luleå-matchen Luleå likadant, men de har haft Haugen i mål och sen så har ju anfallsspelet faktiskt varit bättre på några år då än på några år. Men wow säger jag vilka matcher det har varit här under, under hösten. Vad säger du Tomas? Alltså? Ja är var en utav de bättre jag, ja. jag har sett faktiskt i år. Mm. Med mycket känslor och nej, det var riktigt bra match och det vände ju efter den. Sen har jag också varit skeptisk till dem. Mm. Men jag tycker att Haugen har gjort att det har blivit en stabilitet. I början tyckte jag att köpa en ny målis. Det var, varenda fans tror jag tyckte det i hela Karlstad. Mm. Men äh, han bara växte sen och nu är det ingen som vill byta ut den. Utan nu faktiskt är han där och gjort stabilitet. Det jag säger att nu går det inte att backa. behöver inte ens åka in till den egentligen när ni ser att en puck går ner. Utan de börjar med att boxa bort. och nej, Han har varit riktigt stabil. Färjestads bästa spelare den hösten. Absolut viktigast alla kategorier tycker jag. Vad ser du Marius som Färjestadsröst? Um, jag hade heller inte så stor... Det har väl varit så här att med Färjestad när du har trott att de ska ligga etta så, så går det dåligt. Och så inför den här säsongen så sa jag, ja, men jag tror inte det ska gå något bra så det går väl bra. Uh, lite så har det väl varit, men tillbaka till Haugen där. Han, jag tycker om han och ifall han lyssnar på det här. Uh, Hans problem är, har varit att han är lite för ostabil. Han är väldigt, väldigt bra när han är bra. Då är han grym. Men att det går lite för långt neråt till att inte vara så väldigt bra. Och stabiliteten där och jämnheten. Hittar han den så är han ovärderlig. Men det gäller för Haugen att jobba med det kontinuerligt hjälpa mig med det ordet. Kontinuerligt. Precis. Hela tiden jobba med att ha låg eller hög lägstanivå. Och då är han bra och då är han väldigt, väldigt viktig för laget. Och Färjestad vinner mycket på det om de klarar att få Haugen till att bli stabil. Mm. Vi, vi går lite djupare, vi går in på målvakter direkt. Och det är Haugen som du är inne på, du har ju träffat honom mycket genom landslag och sådär. Kommer ju ifrån KL där han har delat målvaktsposten med Danny Taylor som var här ett tag och vände. Alltså, om vi tittar, en målvakt på rätt ställe, men tror du att det har varit bra för honom, eller tror ni det har varit bra för honom att han har känt ändå ganska snabbt här ändå att han är etta här? Det är klart att det är en målvakt som får stå mycket och känner den tryggheten. det fick inte förra året. Och då blir du ju, då växer du ju. Mm. Alla hockeyspelare idag växer ju. mer de får spela, desto bättre blir det. Ja. Mm. Och, den är det den viktigaste nyckeln, Jag tror du? Ja, jag tycker jag. Han har gjort stabilitet i hela laget. Även nu mot Leksand så. Är, många kan ju tycka att man fann Leksand var ju bättre. Mm. Men vis, bitvis, men de har en stabilitet i hela laget tycker jag. Och det är ju han som har Givetvis ihop med baksidan. de har säkert diskuterat grymt mycket försvarsspel mm. ihop med varandra och vet exakt vad de ska göra. Och hade Haugen då varit lite sämre så hade ju inte baksidan lyssnat på det fullt ut. Och då tror jag att det har blivit jobbigare för dem. Mm. Jag tänker ju som eller Haugen här, han fick ju den här lite sämre matchen mot Brynäs men så mycket Många matcher som han har vunnit mot Färjestad den här hösten. En satt ju nästan och väntade på att det kommer någon sån här match. Han, han, ja, var, han var ju onaturlig. väldigt bra de hög. två första perioderna där. Ja. Tycker jag. Och sen blev det ju i sista där det släpptes till och vissa målen. Alltså, <laughs> vissa måste han ju släppa. Det är ju inte, det är inga tavlor eller, eller någonting. Så det, är, det korthuset föll ihop med hela laget tycker jag. Mm. Men att ha en bra målvakt, det är, alltså du kan ha hur bra lag som helst men har en lite sämre målvakt. Det är skillnaden mellan att vinna SM-guld tycker jag och inte göra det. För Du kan inte... Du måste ha en målvakt som räddar vissa matcher där du inte är helt topp. på topp. Det måste du ha om du ska vinna guld. Men du tror att han kan vara en, en spelare Haugen, du känner ju honom. Och att han kan vara han har, en som kan han, hålla Färjestad kvar där uppe. Han har en väldigt hög högsta nivå Har han. Och kan han behålla den nivån. Så, så klarar Färjestad att hålla sig där uppe också tror jag. Men... Eh, då är det lit, lite fler spelare som måste kliva fram också. I Färjestad tycker jag. Mm. Jag ska gå in på backarna här och... Eh, satsar ju väldigt hårt på Nygren och Wikstrand härifrån starta och sen i samband med att Thomas Skogs kom tillbaka så delade man på Nygren och Wikstrand. Tog ner lite speltid på dem, gav speltid till bland annat Jonas Holös och jag måste ju säga Magnus Nygren i framåt, alltså från rörlinjen och framåt, Man han ger bort alldeles för mycket givna lägen varje match. så där som kan avgöra matcher. Då, så att jag tyckte det var bra att de spred tiden och ändrade på, på... Ja, och gav Holös kanske lite mer då, vad säger du? Backsidan eller det Ja, det är klart att när du spelar mycket så säger den ofta så att den kommer in dit väldigt bra, men ja. låg som Nygren gjorde på 26-27 minuter ett tag och så... Då är det klart att uh, misstagen kan komma. och du ja, ser man, ju han då också. Ner. Fast ja, den han syns han ner. Men uh, det, jag tycker det är bra om vi kan fördela ner så att den bästa backen kanske spelar 22 minuter någonstans. Där det, det tycker jag Laffe har tagit tag i tycker och fördela ut ett bättre. Mm. Sen blir det ju mycket bättre när Nygren spelar med Tollussen också. Tollussen, det det då har, också. Ja, då har du en offensiv back och en defensiv back som fyller varann. När Nygren och Wikstrand spelar med varandra var det två offensiv backar. Mm. Lite att de, varför, de täckte varför var det så vi visa förra året i år och spela Nygren och Wikstrand för? Ja, de lyckas kanske två matcher. Och så lite så, så lyckas det väldigt bra två matcher och så ja, hoppas de på att få den effekten fortfarande. Då. Jag vet inte. För under den här sviten när man vann mycket matcher då syndes inte de lika mycket som har gjort ut. Och då helt plötsligt så rullar laget. Jag tycker de den baksidan han har gjort, tycker jag, så här till Maris också, de, de, du kommer ju inte in på mål. De är st lite större, de är, de är rejäla, även Skogsö är inte stor, men du kommer inte in på mål där. Och givetvis är Haugen som har tagit puckarna det men de boxar bort och, och Tolvsen måste jag säga lyft av sig avsevärt på. och få spela sin, sin spelstil också tillåt i år. Han gör en liten ful grej när de kommer in på mål och sen är han nöjd där. Mm. Förut har han väl, kanske gjort två och då har han åkt ut. Men nu tycker jag att han har varit riktigt bra. Jag pratade med Tollefsen före, kommer att komma en liten som vi gjorde i Strömstad. Men jag såg det på honom då att det var en annan kille än vad det har varit tidigare. Om säger, han, var, han, han kändes bekväm på något vis. Det han inte gjort tycker jag, några år tidigare här när han har varit med i Färjestad. Men nu kändes han väldigt, väldigt bekväm och nu, nu bär han ju mer istid och han var ju nere Förra slutspelet var han nere på fem minuter, han tänkte om i sommar när de tog ner honom. Och, du är ju god vän med Tollefsen, det är ju det är en kille som blir glad när det går bra. Absolut. Blir, eh, han, besviker när det går dåligt. Han vill väldigt mycket och tänker mycket på andra och sådär. Jag pratade lite med Tollefsen, han och jag ihop, då, och lite mer hur mycket det syns att han inte bryr sig lika mycket. Ja. Uh, förut så tycker jag han har varit, han tänker på det, han ska smälla den där för att han ska liksom. Eller han ska göra det där och bryr du dig lite mindre så, och bara spelar så, så, så är det bättre. Och jag tycker han har blivit mycket, mycket bättre de senaste matcherna här än vad han var till exempel i slutet förra året. Men spelar du fem minuter så blir du osäker, du drar dig tillbaka, vill inte göra fel. Nu är han lite mer, han spelar, han, han spelar sitt spel och återigen, det finns väl ingen som gör mer ont att gå in på mål när Tollufsen står där. Han hittar alltid något sätt så att det gör ont utan att det egentligen syns. Det är han duktig på. Du ser ju Färjestad runt mål när motståndarna kommer in. Det är ju skölden upp och de, står, de går in i spelarna. Där är det är ingen som får komma in där ostörd egentligen och det är väldigt bra. Och Speciellt när Tollufsen står där så gör det ont och då vet du det som motståndarspelare. Mm. Men äh, Tollefsen, det, det verkar vara en bra kille i gänget om jag säger så. Han, han, ingen blir så glad som han när han gör mål eller det är något positivt. Och klart lika besviken. Han, så, vi som sitter på läktarna, vi kanske har en bild av honom som kanske inte stämmer riktigt. Han är en väldigt bra kille och tar hand om de flesta. Och han är en bra ledare och det är en toppenkille kan jag säga. Det är roligt att han får göra lite mål också. Mm, jag har fått gjort två här. man baksidan totalt här då. Vi ska gå vidare. Jonas Holös ska vi prata om också, som är norsk som du känner också. Är det... Har ju fått mer istid här nu. Fick ju ett riktigt genombrott här i Färjestad. Stannar kvar här. Och året efter, när han kanske inte haft en så bra säsong drog han till Colorado. Sen som var ute men kom tillbaka förra året. Ja, vad säger du om Jonas Holös? Uh, det är en kille som jag tycker har mycket mycket mer hockey än vad han har visat nu um, det här året. Um, han är fruktansvärt duktig, stark med puck och hämtar puck. När han hämtar puck i egen zon och vänder upp, även om han har en på ryggen. Uh, det, är lite hans, ja, det är lite hans signum. Han kommer alltid ut med pucken. Uh, men nu tycker jag det där har ramlat av lite. Uh, jag vet inte vad det är, men jag tycker han, han har några snäpp och till i bagaget som man kan visa fram. Det har han. Mm, Sebastian Eriksson Skogs. Sebastian Eriksson har varit skadad en hel del. Skogs när han kom in, då kom ju vändningen lite grann också. Lyser rutin om honom. Baksidan tycker jag har sett bra ut den här hösten. Mm. Är, de jobbar ju ihop med Haugen där givetvis och diskuterar väl säkerligen ganska mycket hur de ska agera i olika lägen. Och jag tycker baksidan och målvaktssidan är riktigt, riktigt bra. Du är också nöjd med, med det som ser bakåt? Att man släpper till lite mycket chanser då? Ja, men men det, det har med spelsystemet att, har med att göra. Det har med spelsystemet att göra och, gör och ja. det blir så. Det är, vad tråkigt är det inte att titta på en match där det inte händer någonting. Det inte släpps till någonting och så blir det Men jag tycker de har reda upp det bra när de väl släpper till de där lägena på grund av högen då, till exempel. Uh, så jag, så, så jag, och jag tycker om så som de spelar runt mål. Det ska ju ont att gå in. Det ska ju ont att vara där inne och, och kampa och slå in en puck. Du ska inte få stå där ostört och det gör de inte nu, motståndaren. Och det, det tycker jag är väldigt väldigt bra och sen är backarna snabba med att få fram första passet. Vilket har varit lite sekt tidigare. Nu kommer första passet rakt upp genom mittzon och ner i anfallszon. Uh, tre gånger så snabbt som innan tycker jag på forwardsidan, kanske ingen riktig superstjärna, då. det är ju Åslund som har gjort mest poäng, men eh, fin hockey har det varit ifrån eh, Alexander Johansson, Ryn och det, det är många spelare som är med och bidrar till målproduktionen i Färjestad, och, eh, men kanske inte den där stora stjärnan, men sen att fjärdelinan med Svensson och Jämtin, eh, Jon Persson, också kuggar i hela tiden. Det, det känns som mer som att det, hela laget som eh, framåt, om vi säger. Tycker jag. Ja, när, en, när en vinner en hockeymatch så ser allting bra ut. och Vinner du många på raken så, så är, finns det ju nästan inget negativ. tycker du när den står där. Och publiken... Men är det är klart, spetsen kanske inte finns riktigt. Finns. Det, det finns ju vissa som jag tycker, är, som jag inte tycker, är, som man kan tycka att man som Sten skulle spela istället för, till exempel istället för att låna ut den, helt klart. Mm. Så, så vissa utav dem, men många utav dem har ju också imponerat. Jag tycker Ryno har kommit tillbaka mot där han kanske vill att han ska vara. Om jag skulle vilja se en lite jämnare kanske under många, många matcher istället för att han dippar emellanåt. Men. Han har blixtrat till med grejer som vi inte har sett på hallen på, på några år faktiskt. När han, mm. ja, med sin ja, klubbteknik. Nu är väl, i alla fall börjar han väl bli värd lönekuvertet tycker jag. Vad säger du om sidan? Uh, det, är en bra, det är en bra mix tycker jag av, uh, av spelare. Um, de vet hur de ska spela, de spelar som de ska spela. Uh, och sen har du vissa, Rino till exempel tycker jag, som ni sa, han är ju en helt annan person. Han är en helt annan spelare än han var förra året. Um, och, uh, I powerplay är han oerhört duktig. Uh, Sen, sen tycker jag att personligen att uh, John Persson till exempel. Mm. Um, jag tyckte han var grym framför mål i powerplay. Och nu är han borta där och inte vet jag varför. Uh, men det tycker jag är helt fel. Jag tycker han ska spela där och få lite mer förtroende uh, på det, på, i det här spelsättet. Mm. Milan Golars kom in här då i Ja, så fort det var okej okay, i oktober. Här, och, eh, det gör ju poäng men eh, det känns som man sprider ut det väldigt mycket på många spelare. här nu då, och, eh, Naturligtvis Alexander Johansson tillsammans med, med Ryno. Den linan har ju gått eh, kanske lite över par, då, men, men det är ganska jämnt. Jo, det är det. Men Gulas, det märks ju att han är den, en klassspelare. Mm. Han drar på sig markeringar och han, nej, han, han gillar jag. Jag tycker han är riktigt, riktigt bra. Mm. Väldigt bra. Han, han gör mål, han är sniper, han kämpar, han tacklar, han gör ju allt han ger sig inte. Han är tjurig. Hur viktigt är det för er det på planen, när någon stjärnorna som gör det där jobbet? Alltså, det är ju klart det är viktigt, han drar med sig de andra. Nu är jag kanske lite mer juniorer eh, som ser det där mer. Eh, när man var eh, ja, rutinerad kan man säga, så spelar man ju på sitt sätt. Eh. Oavsett hur den andra spelar, men det är ju klart att drar med sig. Och så Sitter en och hänger med huvudet och bara tycker allt är tråkigt och skit, då får ju han med sig det. Medan har du en som inte ger sig, som Gulaz som gör mål, du kan lita på honom i princip på allting. Så är det väldigt, väldigt värdefullt och självklart drar du med sig de andra också. Mm. Leif Karlsson, det var ju nej som många i våras, men eh, han stod upp för det här spelsystemet och även den här matchen jag var inne på där när det kunde verkligen ha gått rakt neråt. Jag tänker för den matchen där vände spåret och det här att eh, den nya speltilen har ju gett ett bra anfallsspel och ett roligt anfallsspel men har gett ett lite tuffare eh, läge för målvakten. Då, men Haugen och grejer där och Leif har ju stått ganska stark här ändå tycker jag under tiden. Nu är det ju lätt att säga och sitta ja. och säga så när det, för det är ingen som hade förväntat sig Färjestad som nummer trea Nej. och nu är de där och då är ju såklart allting mm. jättebra och allt känns jag bra. Jag tänkte just i det läget när det var vindrutetorkar-hockey där det tag. Ja precis, men, men det, det, det var väl lite vad de hade sagt från början också att det, oavsett hur det går så ska vi spela det här spelet. Mm. Och det hade inte gått många matcher där det var sån hockey. Då kan man inte börja tveka på det. För gör man det, då blir ju spelarna också osäkra. Men du har ju varit med när ni har backat från det där någon gång. Det har vi gjort. Och då, men då hade vi inte sagt från början att vi ska spela så här oavsett hur det går. Då var det lite mer att vi låg sist eller vad vi gjorde nästan. Och fick lite Då var det tillbaka till det där 80-20 och det där trygga Färjestadspelet och då vann vi ju. Och Då var det ju ingen idé att inte spela så. Um, men hockeyn utvecklas ju. Mm. Så. Vi har en import här också, Tim Stapleton skulle ju komma in och frälsa lite grann här. Då. Vi, ute, vi var ju nere i Stenungsund, och jag och Thomas, vi såg att han hade raka ben efter att där. Och han bytte där. har inte kommit in i det här riktigt, va? är det för dålig tränare Nu kommer, eller? Va? Alltså, han har ju ändå spelat i, på stor ring förut. Ja, i Schweiz. Ja. Så, nej, han skulle jag, jag tror nog att Färjestad kanske jobbar för att hitta en, en annan alternativ till honom. Det bör de göra i alla fall tycker jag för att han har inte tillfört någonting. Sen kan väl många av de andra experterna säga att de ska, tycker att det ska spela upp mot 18-20 minuter för att han ska komma in i det. Men hur länge ska ja, man göra det? Det är också frågan. Hur det... länge ska man spela så, så mycket? när Chans på chans på chans på chans och inte uträtta någonting? Det är det köra... Det är det jag kan tycka att Sten ska komma ja. in kan tycka. Och, och få den chansen som kanske han hade fått. Det har varit en investering i klubben också. Ja det tycker jag. Nu vet jag inte, nu är han så pass dyr som men där Stapleton. Jag, jag är inte alls nöjd med honom. Jag tycker rent sagt att han är dålig. Mm, ja, jag vet knappt vilket nummer han har. Så mycket har han synts. Jag tycker han har varit fruktansvärt dålig. För att vara helt ärlig. Det, och det, jag tycker inte heller det är första gången som det kommer en amerikan som inte lyckas här. Om man säger så. om. Um, det, det, det är inte första gången och jag tycker inte jag tycker det är okej. Okay. För Men att vara du, helt ärlig. Du har, ju, du har ju spelat flera hundra matcher i AHL, i, i, i alltså som de, många av de här spelarna kommer ifrån. Eh, är det en annan, nu har det gått några år sedan du var ja, där, men har det. det gått, är det en annan tradition eller träning eller vad? Det är det. Ja. Mitt uh, första träningsschema med, som jag fick i Dallas då hade jag till exempel, uh, juni hade jag tennis två dagar i veckan. Uh, juli var det lite lugn, lugn springning och liksom, det var ingenting mot vad det är här. här. Där har de som mentalitet på sommaren, ska du vila? koppla av mentalt, gör något annat och sen i augusti ska du börja träna upp dig. Um, då är det rätt hårt. Um, så det är en annan mentalitet, det är det ju. Men, det, men där är det ju också så att kommer du otränad till laget, alltså till camp, då får du inte spela. Där är det ju upp till dig själv. Vad behöver du för att, för att vara som bäst? Inte vad träningsschemat säger, men vad behöver du? Hur ska du vara bäst för, förberedd på en säsong? Du ska inte komma till säsongstart och vara dåligt tränad och träna upp dig under säsong. Tränad ska du vara när säsongen börjar. Jag menar, bara de nu tjänar stora pengar och det kanske är dags så att... Eller måste man scouta dem bättre helt enkelt? Så man Nej, det är, alltså alla, alla spelare har ett marknadsvärde. Det är som ett hus egentligen. Du bygger ju upp du har ju ett värde på marknaden, och ska du ligga på topp och ha så måste du betala de pengarna. och Sen om det blir... Om det är, om det är en bra värvning eller inte, det får man ju se. Om de passar i det här spelet eller inte, det får man också se. Så det att de tjänar bra pengar, det är ju så det är. Det går inte att göra någonting åt. Om man vill att spelarna inte ska tjäna bra pengar, ja, men då spelar man i division 1. Det är ju så. För det är ett marknadsvärde som spelarna har. Och ska det ligga ett hopp så måste du betala det. Mm. Men Färjestad, framtiden här då? Ja, vad säger du? Det är det ju, vi går in i mörka november nu då, och det är mycket matcher här sen och det är det viktigt att vara med på tåget. Vad säger du där Thomas? Man brukar säga att november månad styr ju. Nu har det faktiskt gått i en femtedel utav serien. Men, men oftast från ledarhåll så där så vet jag att november, går det tungt i november då, då är det tungt. Har du en bra novembermånad då kommer du att ligga med i toppen där. Så den november styr ganska... Det är en jobbig månad för spelarna där också när det börjar bli lite mörkt och kallt och lite blött när du ska åka till träning. Mm, vad tror du om de Färjestad Ja, jag tycker spelmässigt så här mot läxan så har de inte imponerat. tycker jag inte. Men Haugen har varit bra och han kommer fortsätta vara bra tror jag. Så de de kommer nog, Jag hade dem också som 7 av, men jag kan nog ändra med. lite grann. Att de nog hamnar runt 5a, 6a, tror jag. Vad mm, jag ser du, Magnus? Um, jag tycker inte de spelar så bra mot läxan. Uh, läxan var ju i princip bättre. Men ändå lyckas de vinna. Och det är ju en styrka i laget. Och kan man fortsätta så, vinna även på en dålig dag så är ju det grymt bra, för när Färjestad spelar, spelar bra, som till exempel mot Frölunda, då är det ju grymt. Så um, jag hoppas att de är med i toppen. Ja. Jag såg en studie här för något år sedan, den var ju egentligen baserad på 12 lag. Det var 12 lag i serien, men nu är det 14. Men det är ungefär ganska lika var det förra året i alla fall, eller första året var det 14. Det, det är kanske ett lag som går uppåt och ett lag som går neråt, Det, det händer inte så väldigt mycket när alla lagen har mötts en gång. Nej, det kanske är så. Mm. Nej, så kan det vara. Mm. Vi får se här, Allsvenskan lite snabbt här, måste vi nämna här också med där uppe trots att hela den gamla stommen minus nu är borta. Ja, jag är superimponerad utav Karlskoga. Jag sa att det kommer bli oerhört tufft för Termell och grabbarna där så inför seriestart och, men alltså, och, och ligga där de gör nu. det är ju de tappar hela stommen i stort sett, det är bara Västern som är kvar. Ja. En kille som du hade, den vingare, Victor Viktor har fått genombrott? Ja det har han fått. Han hade mycket... Um, jag blev till och med tillfrågad om en nere i Växjö, vad jag tyckte om en inför serien. Så han, han, hockey har han i sig. han visar faktiskt det i Färjestad också tycker jag, förra året när han fick vara med och spela lite grann där så visade han faktiskt men de vågade väl inte satsa på en fullt ut. Och nu är det nog nyttigt för honom att vara i Karlskoga. Han har fått en stor roll där istället ja, för en var... liten roll i Färjestad. Jag är nej, nej, imponerad. jätteimponerad. Med små medel och, och ligga där de gör. Det kan inte finnas många lag i världen som är. De just, just mm. har ja, ju spelat i Karlskoga där. Vad är det som speciellt där? Ja, jag vet inte. De har ju, det är ju en liten sekt kan man säga. Ja, ja. <laughs> det är ju, och jag trivdes superbra när jag spelade där. Så, uh, det är jätteroligt tycker jag att de, att de lyckas det är ännu roligare när ingen annan tror på det. Och så lyckas de. Då är det, det är bara att ta sig hatten och när du kommer dit så får du vara den spelaren du är. Du behöver inte göra något konstlat. Är du en, en halvidiot så kan du vara halvidiot. Ja, jag spelade med Kåberg och Wessner ihop var ju där i samma bara. lag när jag spelade. och Det var ju, det var ju halv tokig och halvidiot som du de kallar det. Och publiken, och publiken gillade det där förstås? Ja, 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 det var... Publiken var härlig och det var roligt att spela där och det är som du säger, man fick vara den man var. Jag träffade Länström, Theodor Teodor Lennström träffade och han och frågade hur han kände sig flyttande från Stockholm till Karlskoga. Det är ändå ett stort steg egentligen. Aldrig, det absolut bästa jag har gjort, han. Så Jag tror hon tycks fantastiskt bra i Karlskoga. De nya spelare upp i SHL och så får de börja om igen och nu var det Marcus Nilsson senast i Färjestad här då, men Det har ju varit eh, under hur många år som helst ändå, de är med där. Det ligger trea nu i Allsvenskan. Nej, han plockade två från Karlskronas i 20 också. Gjorde han i, i Jordan och Yngvesson sådär. Och, nej, de, det är helt otroligt egentligen att det fungerar som det är. Jag ska nämna också vägen ner där när de kommer ner ifrån elitserien där ju AIK som du har tränat varit ett Södertälje var ett annat och med flera och nu är det mod och det, det verkar som när man, luften går ur alltihopa Eller när de åker ner i för Det tippas ju som topplag sen och det räknas då, Men de sjunker ju bara. Men jag tror att hela föreningen mentalt är kvar i SHL. Och kanske inte blir nog någon ödmjuk någonstans egentligen. Inte ens spelarna som kommer dit. Jag tror fortfarande att det är ett SHL-lag och vi ska tillbaka och vi ska tillbaka. Men det är, jag tror året efter att du ur det här så är det så otroligt viktigt att det anpassar sig efter allsvensk nivå. Och det tror jag att det I alla fall blev jag så när jag var i AIK. Och jag tror det är samma uppe i mm. <laughs> ja, Jag tror det, det är det enda det ligger i, tror jag. mentaliteten. Hur du sköter det. Ja, nästa år är vi uppe en så det löser sig. Eller... Att man ligger kvar i SHL psykologiskt och det, det funkar inte. Så är det bara. Jag tror det, svaret ligger där helt och hållet. Jag måste ta upp en sak. Det här kanske inte alla gillar att höra men det här med Champions League. Här då, vi, vi spelar i säsongen. Det kan vara ledigt för de andra lagen mellan lördag och torsdag. Då kommer den en Champions League-match på tisdag. På det nu är det uppehåll och du vet ju, Marius vad viktigt det är att få uppehållet att tanka. Även om du åkte ofta på landslaget. Men nu är det Champions League igång i uppehållet. Har vi resurser för det eller har lagna resurser för att strida på flera fronter? Jämför vi med fotbollen har du nästan två lag. Men vad säger ni om det här med Champions League? Jag tycker inte det blir sportligt rättvist när de ska spela matcher mitt. En del lag spelar matcher mitt i där de andra lagarna kan vila. Alla lag säger ju, alla sportchefer och alltihop säger utåt att COL är, Det är en viktig sak, en viktig detalj. Jag tror ingen min. jag åkte hem igår från Växjö. Nu ska, vet jag inte Linus kommentarer men det är väl, jag, tror, jag tror inte det är så många spelare där som satt sig på ett plan klockan, eller en buss klockan åtta nu på måndag morgon för att spela i Finland i kväll. Jag tror inte att det är många där som när du är en ganska tight serie ändå SHL och satt sig i en buss och drar iväg och spelar ytterligare match där när du känner att det kan vara varit lite ledighet ändå. Så jag tror inte att spelarna upplever SHL som något positivt. Vad säger du, Mojus? Uh, ja, kanske? Ja, jag blev skadad innan det var att CHL löp i serien. Open, mm. Det var ju mer försäsongs, försäsongsturnering N när jag spelade det tyckte jag var hur bra som helst för då hade du något att spela för. Då var det inte bara de där tråkiga mm. träningsmatcherna. Uh, så, så det var ju hur bra som helst tycker jag. Och sen hade jag aldrig egentligen någonting emot att åka iväg på landslaget heller. Mitt uppe i allting för det blir ett annat miljö. Du, träffa andra grabbar, de många av dina andra kompisar ni spelar och så spelar man på ett an lite annat sätt. Eller jag gjorde det i alla fall med landslaget och då tyckte jag nästan det var skönt ibland att komma iväg. Mm. Uh, men jag kan tänka mig nu de som har familj, barn och allt det där och i det här hektiska, man säger ju att hockeyspelare har så mycket tid. Man har mycket tid men man är ändå väldigt, väldigt mycket borta från familjen. Och då när det blir ledigt så och uppehåll, ja, då ska man iväg och spela Champions League. Då. Som du innerst inne nästan känner att ledningen egentligen inte bryr sig så mycket om. Det Hade det varit en stor grej så hade det känts annat som en spelare också. Men uh, man vet inte helt vad man... I Sverige så är det ju knappt någon publik på läktaren. Det är ju ingen... Det är ju ingen där nästan. Ja, men jag tittar på här som... Nu har ju sett lite slitna ut på slutet här. Eh, sista veckan kanske här och, och behövde det här breaket. Och det är många andra lag men det är kanske en del av de här lagarna som ligger en bit ner i tabellen här då. Som ska ut och spela i Europa här. Eh, istället för att kunna träna och förbereda sig och läka sår och ja, tagga om då. Mm. Ja, jag tror som jag säger, försäsongen tror jag är riktigt bra. Det tror jag. Men att känna att du ska åka iväg den här veckan för att spela en col match i, i Finland, för, om vi tar bara Växjö som exempel. Så, så tror jag inte att de hoppar jämfota med glädje när de åker iväg. Det tror jag inte. Nej. Eh, Marius Holtet, jag måste ändå fråga en sak. Du var ju en del av stommen här i Färjestad många år med Anders Bastiansen. Hur mycket kontakt har du med, med honom nu? Ja, vi pratar ibland, är vi. Så, han var ju här för inte så länge sedan och hälsade på. Så. Uh, så vi håller kontakten, det gör vi absolut. och Det går ju bra för honom i Norge nu, så det är ju roligt att se. Ja ni hade ett väldigt tandempar där du och han och så bara Pålsson inne med. Och jag menar, du pratar om Kåberg här och du pratar om det som gör mål. Du stod ju för alla de där delarna du, uh, på ja. den tiden. Det var Det av de tuffaste. Ja, det var då, roligt, eller vad ska man säga, jag tittar tillbaka. Det var självklart väldigt tufft att känna att jag är tvungen att sluta spela. Men när liksom allt det där har fått smält och man tänker tillbaka så är jag väldigt nöjd med min karriär. Och jag har fått uppleva mycket, mycket bra saker och roliga saker. Träffa mina bästa kompisar egentligen genom hockeyn. Och uppleva mycket som inte alls många av hockeyspelarna får uppleva. Uh, med tanke på OS, SM-guld och VM och allt det där. Så, uh, och allting har ju ett slut. Så när man tänker tillbaka så där så visst är man nöjd med karriären. Det är man ju. Basse 35 nu, han dominerar i Norge. Aj, ja, men han är uh, 35 på pappret men 20 i huvudet som jag brukar säga till honom. <laughs> Underbart. Ja. Stort tack grabbar för att ni tog er tid här idag. och Till den andra, ni följer väl Glimt på sociala medier? Facebook, Instagram och ni går naturligtvis in på vår hemsida också med play där glimt.tv. Ha en bra fortsättning på dagen. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI Maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor.